was popping his head. That's what I thought. That's what we did. This was a new present. This was the best one that's the best product. That's the best one. That's the best one. That's not for you. Och vet ni vem fel detta är? Jag har varit i alla oerhörliga rökliga tjockgubbarna. De inte raka sig på flera till år. Jag ska berätta för er. Men titta, ni är ju aderna. Ja, jag berättar om Fredjan. Så hur fort jag får ett D, eller E, eller G minus. Nu har de bara ätit. Eller en annan sjukdom. Ja. Kör du? Ja. Minus grader snö och slask. Oh yeah, oh yeah. Iskall glöm och kaffe kask. Janssons frestelse. Det kommer. Ja.